Hejsan allihopa, Bosefär, och välkomna till en ny video här på YouTube. Och idag så är det en vlogg, och i den här vloggen ska jag faktiskt berätta att på lördag 12.00 börjar min cancer charity 24-hour stream. Alltså 24 timmar stream för cancer research. För alltså cancerforskningen. Så vi kommer streama från klockan 12.00 på förmiddagen på lördagen till 12.00. På söndag helt enkelt. Och vi ska ha roligt. Vi kommer ha massa roliga roliga grejer som vi kommer göra. Vi kommer ha rätt många gäster och vi kommer ha något trevligt. Och det här gör vi för Cancer Research UK. Och når vi vårt mål som är på $50, så kommer jag själv med min rullstol åka 10 mil för att visa att alla kan. Alla kan faktiskt, och alla kan. Ja, alla kan. Och då som vi når det omöjliga så kommer jag raka av mitt hår faktiskt. Och det är vid $100 som jag inte tror vi kommer kunna få. Men om vi får det så lovar jag att raka av mitt hår. Det lovar jag. Det är typ det jag ville säga. Plus att det kommer vara lite svårt, för nu har jag blivit tackad på PSN. Så det är inte så roligt att... det är inte så roligt. Då måste jag köpa massa mer nya coins. Men ja, sånt är väl livet. Och... helt enkelt. Jag får se er lilla streamen klockan 12 imorgon. 12 imorgon, kom igen, var där. För, inte bara min skull, för Cancer Research. Jag kommer lämna en länk i beskrivningen till min Twitch-kanal. Och... jag kommer också lämna länkbeskrivningen till min donationssida justgiving/boysfifa010, som också kommer vara i streamen. Och det kommer vara där hela tiden, den här länken. Och vi ska försöka få ihop tillsammans $50 genom donationer till Cancer Research UK. Tack för att ni kollade på den här videon. Jättesnällt om ni vill vara med. Och mer videos kommer snart, men nu är det väldigt tråkigt för jag blir tackad som sagt. Men vi ska fixa det i streamen. Vi ska köra massa matcher och öppna massa packs. Så syns vi. Hej då. Tack för all respekt. Jag ska börja stänga av varför det är på min iPad. För jag har ingen riktig cam.